Tjena YouTube. Nu är vi igång med en ny patient, båtmotor, jag och min grabb. Vad heter du då? Elvin. Elvin heter du, ja. Vi står hemma i motorbänken och ska köra lite roliga tester. Båtmotor som jag ska ha till min egen båt. Och i båten satt det från början en AQ 145, en B23, alltså med förgasare, och den var ju fort. Tråkigt tyckte jag. Så nu har jag byggt en 2,5 liters 230 istället till den här med 4638 topp och K-kam är den här. Och han är bromsad och han har redan levererat ganska bra med effekt, men jag tänkte vi skulle dra ett dagens baseline-test, så får vi se vad han ligger på nu. Så ska vi prova 2 olika avgaslimper. Vi ska prova 2 olika grenrör, vanliga bilgrenrör. Ska vi filma det lite, får vi se vad det blir för det här. Vad tror du om det, Elvin? Det låter bra. Ja, det låter bra. Vi ska ta och byta sträckare först, för toppen är planad för mycket så att sträckaren verkar inte vilja samarbeta mer. Skulle du kunna hålla en finger där på? Mm. Ganska hårt. Mm. Så kommer jag alldeles snart. Så ska jag hämta bräcken, ja. Gick det bra eller? Ja. Så. Var det jobbigt? Mm. Ja. Så, då varmkör vi, Elvin. Hur jag ser ut i hår då? Det är otroligt. Ja, jag ska i alla fall klippa mig imorgon, så då blir det bra. Vi står i kontrollrummet, så jag tänkte jag skulle visa er lite medan motorn håller på att värma upp. Så här är ju riggen. Där ser man nu mätvärdena. Det här är tidigare svep jag kört. Och där kan ni ju se, då har han gett 184 hästar och 247 newtonmeter. Här är det en egenbyggd kontrollpanel till båten som ska sitta i. Den här har lite olika kompass och knopmätare. Och sen trollingfunktion där displayen håller, vi kan visa här då. Här kan jag justera tomgång. Ifall vi ska köra lite drag med den här motorn framöver, så kan det vara gott att ha en sån funktion. Och här har vi en automatisk trollingfunktion som går via GPS-hastighet. Kan man ställa in vilken knop man vill att han ska hålla, så ser man vilken idle han skickar till motorstyrningen. Och sen här är det då fuel trim. Kan man lägga på och dra av lite bränsle om man känner att det är aktuellt i båten. Och så lite olika data från ECU:n. En setup-sida om man vill. Så i alla fall. Fläktrimmen behöver spännas. Den behöver göras i ordning. Och vad tror du? Det vet du inte vad det är? Nej. Fläktrimmen behöver spännas. Den fladdrar lite mycket. Sen kör vi ett baseline för idag. För inte säkert han ger 184 häst idag. Utan vi får se vad han ger idag. Det finns ju 2 olika grenrör som jag har förstått. Det jag har på nu är i alla fall öppen kammare. Helt ihåligt grenrör. Sen har jag ett grenrör som är bättre, som är en split in i en delning mellan 2an, 3an, 1an och 4an. Eller hur det nu är. Det säger de att det ska ge bättre med effekt enligt forum. Så vi får väl se om det stämmer. Jag kan väl dra lite mer information om motorn lite snabbt. K-kam väljer jag att ha i båten. Alltid svårt att bygga båtmotorer, för man vet ju inte riktigt hur bra bottendraget blir. Så jag byggde en 2,5 liters billig KL Racing-vev. Alltså jag tror den billigaste vevan de hade, bara några tusenlappar. Sen så gjorde en av mina steg 3 531-toppar faktiskt på den här 4638. Jag har inte ens flödat toppen, jag har ingen aning. Men de brukar flöda någonstans runt 230, 235, 232. Någonstans. Då ser ni här kommer ju en siffra komma upp sen. Ja, jag får berätta också. Men ja, vi kör ett svep. Dagens första baseline kör vi.
spänt och stängt. Och ju kran. En liten detalj är att jag kör motorn Lambda 1 här nu. Och vi ska prova att köra den på Lambda 094. Där har han gått bäst förut. Så jag borde ju ställa den på det då förstås. Baseline, försök att få dagens högsta punkt. Nummer 2. $179. Vi kör ett till, Elvin. Ja, vi nöjer oss här. Han gav 179 och 180,7 två resor efter varandra. Så att det är good enough tycker jag. Det som händer nu är att vi ska byta avgasgrinder. Jag tror vi tar limpan som har delning inuti sig. Så då ska vi köra andra tester Elvin med nya avgaslimpan. Den som de säger ska vara bättre med delning i. Vad tror du Elvin? Kommer jag ge mer eller mindre? Jag tror att det blir lite mer. Lite mer, ja. Det ska vi, jag vet faktiskt inte. Jag har ingen aning alltså. Kör vi. Han gav mycket mer gjorde han. Men jag såg det kom gnister där inne. Vad sa du? Det kom gnister bakom motorn så jag måste se om det lössar någonting. Så vi stänger av till början med. Men det var ju väldigt mycket mer där. 187 263 Newtonmeter mot tidigare 180 till 245 Newtonmeter. Jag provar att köra en fetare ändå ifall han vill ha ännu mer soppa. Där ja. 190 hästar. Han ville ha mer mat. Vi lägger på 2% till 0,88. Stor skillnad på mer bränsle. 0,82 kör vi. Det är rätt så mycket det. Kör vi exakt samma igen. Nej. Det var nog så att 0,92 var drömmen här nu. Tummen upp för delat grevur till båt. Vet ni det? Ni som funderar på det. Ja, det känns nästan som att ett F-insug är begränsningen nästan. Vi ska prova att köra med vanligt extraktorrör så ser vi ifall insuget är boven. Till vänster har vi ett 2150-rör, ganska långt. Frågetecken. Och här, jag tror det här är 2500-rör, Toto-rör. Ja, det var kul om de var lika långa till kollektorn ungefär. Det är de inte riktigt. Det lilla rör är lite längre. Vi bara skruvar på dem här och testar ifall det finns någonting kvar i motorn. 2150-rör.
Och då tittar ni här. Ja, vad fan säger man? Lambdan var spot on hela vägen. Kör med lambda-korrigering på fortfarande, men det är helt perfekt lambda. 5 bars oljetryck. Vilken skillnad! 209 hästar med... Nu, den här motorn skulle kunna sitta i en vanlig 740, 940, 12 eller 12,5 kompressionsförhållande. 95 oktan bensin är det. Vanlig Max CSU med originalinsug. Ett väldigt fint topp visserligen då. Det är ju den dyra grejen i det hela här. Sen är det ju 96,8 börat block med 86 vev, så det jag tror det är 25-40 eller 25, ja det är någonstans strax över 2,5 liter. Och det är billiga folkracekurvor, köpt och kyrk, originalstakar är det ju. Ja, så här skulle man kunna bygga en vanlig 740-940 med allt likadant. Och då har vi alltså 272 Newtonmeter och 209 hästar. Art on Fire här kände jag var tvungen att ta mig något dricka. Det var lite kul här. Det jag ville säga var att det var ganska bra tryck i maskin. Med så enkla grejer är det jag vill säga. Och insugerna verkar ju inte vara en jätterestriktion just nu. Inte med K-kammen i alla fall. Så, nu har jag tänt upp i butiken. Det blev inget andra generöl. Verkar inte som att de använder oljekylning till båt när de bygger generöl. Så det tog i helt och hållet. Och jag orkar faktiskt inte ta bort den oljekylningsgrejerna. För det var svårt att få det tätt. Så jag får sitta där. Men jag ser ju egentligen vad som händer. Han orkar ju inte fylla så mycket mer efter 6000 varv. Där är det ju stopp. Så börjar han ju vända av. Så vi har ju 6095 varv har vi maxeffekt på. Det är lite tidigt det. Får jag ändå säga. Och vad kan vara boven då? Ja, K-kammen trodde jag inte skulle räcka så här långt. Alltså se 210 hästar på en K-kam det är möre. Sen så tror jag ju faktiskt att insuget börjar på närma sig botten där. Det är ju en jävligt fin båtmotor nu, så nu är det ju färdigt där. Skriv om ni vill se någonting absolut i nutid, för jag låter motorn sitta kvar i bänken här ett tag, så ifall jag kommer på någonting. Jag måste renovera drevet på båten då innan jag skruvar dit den, så att jag sätter i motorn absolut sist. Har ni en tips på en kamaxel jag borde prova? Det hade varit intressant, för jag har inte gjort mycket båtar överhuvudtaget. Så jag är ju lite rädd för att stoppa i för vasskam. Så jag skulle kunna tänka mig att testa en annan kam som funkar ju bra ihop med originallimpa. Men jag är fan rätt nöjd alltså. Det är ju bra där. 190 hästar, 260 Newtonmeter. Jag kan för skojs skull. Jag satt ju en AQ 145 i båten och jag körde den i bänken här innan jag plockade ur den. Vi kan ta den här 190 hästars resan då, för på något vis kommer jag ju använda det här generöret. AQ 145 så har jag någonting här på 120 hästar. Det gick så jävla dåligt alltså. Han funkar rätt så okej i båten. Så fick jag upp den i bänken här. Och det är ju då en B23 med 2 stycken någonting förgasare, båtförgasare. Och motorn var väl egentligen i ordninggjord som jag fattar som, för killen som jag köpte hade fått en 123-fördelare, toppen i ordninggjord och förgasare var inte synkad i alla fall. Jag sket i helt och hållet. Jag bara körde den som han var i båten. Och i båten så hade jag båten gick 28 knop och jag hade lite så här han gick och missade lite på höger varv när vi kom. Det var jätteirriterande. Och då satte jag den i bromsbänken, körde den, och det här är B23, hur den gick med förgasare. Den var helt värdelös. Kolla här kan ni få se på goda grejer. Den här är vridmomentet. Vad gör han här? Ja, det är knappt han går. Jag fick ju droppen till 3000 varv innan jag släppte av den. Och sen effekten på den var ju 120 hästar, 202 Newtonmeter. Jag har ju en resa där han gav 129. Men du vet, han studsar omkring bara så här. Det är liksom ingenting att mäta. Så den gick inte jättebra den. Den funkar ju den motorn ändå. Men fort han hamnar i bromsbänken funkar inte alls.
Och den här gick ju med rätt grenrör ska sägas också då. Den gick ju med det grenrör som presterar bäst på den här motorn idag. Så jag tror det blir en bra båtsäsong i år faktiskt. Det kommer vara lugnt och gött att åka med den här som det är nu. Och få ner tomgången till 600... Jag tror att jag hade ner till 550 varv. Så har ni en båt, kolla över era grenrör. För det verkar vara stor skillnad. Och har ni en 740-940 så sugmotor. En riktig topp. Riktigt upp grenrör och så på med sprut eller få den under mappen. Det blir hur bra som helst faktiskt. Tack för att ni kollade. Hej då!